Nu kommer det komma en akt som kommer värma alla er som fryser. Vi ska få se den Göteborgsbaserade Fey Fire Group, som är en av Sveriges mest påhittiga eldartister. De jobbar med eld, pyroteknik, dans, teater och magi. Fey älskar elden i alla dess former och de är ett naturligt tillskott till eldfesten. Ge dem ett varmt välkomnande Fey Fire Group! حاصل شد.